sitter vi här igen. Ja. Så jävla dator. Sitter vi här igen. Gud fan, ingenting. Det jävla problemet kommer. Jag fattar inte vad det är för skit egentligen. Vad fan är det där? Jävla helvetesförbannad! Aha! Är du trött på segra datorer och väntan? Ja. Men du vill inte köpa en ny data? Nej. Då har jag det rätta för dig! Jag bara av det till FLS First Line Support så fixar vi datorn till dig till betydligt lägre pris än vad en ny data kostar eller vad det skulle kosta att lämna in den. Men vad kan jag få ta på dem då? De kan du hitta på deras hemsida som inte finns eller på telefon 1337 33773. Va? Är det sant? Ja, det är sant. Gör som Bark, du med! FLS! Mera hästkrafter i din dator! Oh, thank you.